De är iväg mitt i banan. Fem Albertsson, ett provar framåt. Vi har invändigt där också med nummer 3, Matteo de Rev. 6, Carry Cash är utvändigt. Ledaren i rygg där bakom. 1, Omega Superstar. Hängandes i spåren på väg fram. Där ser vi 7, Tattoo Avenger. Vi har längre ner på innerspår. 11, Secret of Joy. I det fjärde paret utvändigt blir det för nummer 2, Made of Star, skuggas av GK Justus. Där finns också nummer 8, Gaylord Am, fram invändigt 10, Miss Lovelace. 500 meter, Matteo de Rev 15,2. Vi har längre ner också nummer 8, Gaylord Am, avslutade gör 9, Amarkord LG tillsammans med 12, Amiral. Stilt i fältet när favoriten leder 3, Matteo de Rev. Ner där bakom finns 1, Omega Superstar. Vi har 7, Tattoo Avenger. Vi har i tredje invändigt 6, Carry Cash. Då dundrar Robert på med nummer 5, Albert Sonnet. När vi strax har avverkat 1000 meter, Matteo de Rev leder. Får nu Albert Sonnet på utsidan. Varvet 17,5. Då ska vi strax ut på slutrundan, Matteo de Rev. Vi har Omega Superstar i rygg på ledaren, Albert Sonnet. Där finns Tattoo Avenger, Made of Stars. Vi har där GK Justus och Gaylord Am, det är de som sitter i ett andra spår. Vi har det tredje paret invändigt. Där finns nummer 6, Carry Cash. Då kommer Made of Stars med ett avancemang i tredje spår. Får troligtvis med sig nummer 4, GK Justus, när vi nu går ut på den sista bortelång. Det är inte alls det sista bortelångsidan. Det är 1600 meter kvar med Matteo de Rev främst. Får nu Made of Stars på utsidan. Omega Superstar i rygg på ledaren. Vi har Albert Sonnet. Vi har Carry Cash. Längre ner finns Tattoo Avenger. Vi har också 11, Secret of Joy. 4, GK Justus. Vi har där bakom också med nummer 8, Gaylord Am. Fortfarande avslutar nummer 9, Amarcord LG. 2000 meter, Matteo de Rev kommer dit i detta nu, 16,8. Då pressar Westholm lite utvändigt med 2, Made of Stars. Omega Superstar fortfarande i rygg på ledaren. Vi har där Albert Sonnet, 7, Tattoo Avenger. Med där GK Justus, Gaylord Am. När vi nu har dem strax med 800 meter till linjen, Matteo de Rev, Made of Star, Omega Superstar, Albert Sonnet. Vi har invändigt Carry Cash. Där finns Tattoo Avenger, GK Justus, Gaylord Am. Avslutade jag Amiral när vi nu har avverkat 2500 meter. Vi ska strax in i slutsvängen med 500 kvar. Då kommer 7, Tattoo Avenger, snabbt i tredje spår. GK Justus hakar på även han där vi nu går in i slutsvängen. Det är ett väl samlat fält som nu går in och har 400 meter hem. Matteo de Rev leder. Utvändigt Made of Stars i rygg på ledaren. Letar ett Omega Superstar efter lucka. Tattoo Avenger. Vi har där bakom GK Justus, Gaylord Am. Då sticker Goop med nummer 3, Matteo de Rev. Öppnar upp en lucka till de övriga. Luckan har kommit för nummer 1, Omega Superstar, som får upp farten. Vi har Matteo de Rev. Här kommer Tattoo Avenger, Omega Superstar. Magnus har ljuset. Han är hetare än het. Han kopplar greppet med 7, Tattoo Avenger, Magnus Djuse. Ja, för fjärde gången i eftermiddag så har vi Magnus Djuse här. Och vad hade du för tankar före loppet? Du körde en liten bit från start. Ja, försökte ta det lugnt direkt från start, men vi kom inte ner någonstans. Så då fick vi köra framåt istället. Och det kändes ju inte optimalt, men sen blev vi avlöst och... Men han fick ändå gå först i tredje sen, så att han var bäst, och det var lite överraskande kanske. Ja, och det är ett tag sedan du körde honom. Ja, då vann vi Östersund i ett väldigt billigt lopp då, men han har ju utvecklats rejält efter det. Du har kört frekvent och rätt mycket åt Happakangas-familjen tidigare år här när du har varit uppe i Umeå och Boden och sådär. Är ett härligt gäng att vara med lag med? Ja, absolut. De är ju väldigt lättsamma, roliga människor, så att det är kul när det går bra för dem. De gör det ju bra på sitt, vad ska man säga, inte det bästa materialet kan man väl lugnt säga att det är. Hörru du,
fyra lopp samma dag på Bergsåker, det är vad jag kan förstå inte hänt tidigare. Nej, det har väl inte hänt här, och det är klart det var väldigt överraskande med tanke på att det kändes inte som vi hade några heta chanser, men hästarna har ju överraskat varenda en. Ja, och så väntar vi bara på Garrett Boko nu då, vårt att ladda. Ja, vi får ladda för han, det är ju effektivaste loppet kvar. Grattis! Tack! Och Mika, kom upp här med familjen, får vi höra, och här kommer Johan. Precis, grattis Mika. Tack så mycket. Hur känns det att vinna V75 på hemmaplan? No, det var jätteroligt. Det är första 75 säger den banan. Nej, det var roligt. Det är ganska stort den. No, ja, absolut. Vad säger du om Tattoo Avenger då som häst? No, ja, vi har tränat han nu ett år. Och han har stora problem förra tränare. Och den har varit bra häst i Finland. Han har vann den derby försök och den efter den derbyfinalen, efter den han har bara galopperat ett och halvt år. Ja, kapacitet har han ju visat hela tiden, men vad är det som har strulat och vad är det som inte har fungerat? No, ja, inte stort problem, men vi har tränat nu till backen och hästsötare gör bra jobbet. Och mig och Veikko kör några loppet före Petre Kus kommer och den. Nu han har vann finska 75 och svensk 75. Ja, så kapaciteten den finns ju uppenbarligen. No, ja, vi vet. Vad säger du om Google Bet Season nu i nästa lopp då? No, 1600 är liten, jag vet inte, är det liten kort distans. Men roligt att se, stallform är ganska bra. Det blir läge till att fira sen lite grann i alla fall. No, ja, absolut. Grattis Mika. Tusen tack. Mika Hambakangas vinner med Tattoo the Avenger, det är han som tränar. Magnus Djuse tar sin fjärde seger den här eftermiddagen, varav den andra på STL V75 alltså.